Sådär. Och då funkar det bra. Jag bäddade ner den i kolet, i det glödande kolet. Mm. Ja. Sen är det, den blir väldigt fin, men det ska man ändå inte göra. Nej, liksom. Just det. Det är anledningen att man inte ska skala den innan heller. Nej. Då blir det ju förstört ändå. Mm. Oj, grönsaker. Ja.